Hej. Jag är tillbaka med en ny siffra. Siffran G. Ja, jag har plockat upp lite singlar som jag gillar på bokstaven G. Först ut är vad ljus bilden är. Ja, det funkar säkert. Först ut är Peter Gabriel med sitt fantastiska mästerverk Salisbury Hill. Från skivan Peter Gabriel från 70-talet. Ja, jag säger alltid mästerverk, men det här är bandet med ett mästerverk. Helt underbar låt det här. Så har ni inte hört den här, leta upp den här låten. Salisbury Hill med Peter Gabriel. Makalös bra låt. Den här älskar jag. Nästa låt blir en lite roligare låt, en svensk låt. Från en film från 80-talet. Det är Galenskaparna Aftershave med låten Dröm om kärlek. Med det påhittade dansbandet Den ofattbara orkestern. Riktigt härlig dansbandsparodi. Filmen är så bra. Det här är nog det bästa Galenskaparna har gjort. De är ju från Trollhättan, min hemstad, så att de ligger mig mycket varmt om hjärtat. Det här humorgänget. Ja, det blir mera svenskt. Också västkusten. Det blir Gyllene Tider. Ska vi älska, så ska vi älska till Buddy Holly. Och en mycket bra B-sida som heter Dansar inte lika bra som sjömän. Och så här ser baksidan ut. Snygg singel måste jag säga. Gul och svart bara. Ah, underbar är den. Nu blir det rock, hårdrock. Jag har inte mycket hårdrock på den här, på bland mina skivor, eller med mina lister. Alice Cooper har haft. Sen är det inte så mycket mer. Vi är fortfarande på G. Det kommer säkert lite grejer. Det gör det garanterat. Men det blir Guns N' Roses med deras Paradise City. Just den här vann jag på Lisebergs skivjul när jag var där med min skolklass. Kan det ha varit i sexan? Ja, det var nog sjätte klass. Så valde jag den här. Riktigt bra låt. Mina barn är just där med sin mamma. Idag. Nästa är Eddie Grant, Do You Feel My Love? Lite reggae-stuk sådär. Det blir mera svenskt. En vän till mig som har artistnamnet Go to 80, alltså gå tillbaka till 80-talet, eller go to rad 80, eller programrad 80 om man programmerar i programspråket Basic. Och hans papaya EP, då är det Papaya Coconut som är Kiki Danielssons låt. Och det här är musiken gjort på Amiga, och jag tror han använder
Gameboy också när han gör musik, eller jag vet att han gör det. Och även lite vanliga syntar. Och så sjunger han genom en vocoder. Det här är för jäkla cool musik alltså. Det låter mycket dataspelsmusik. Men svänger utav bara helskota. Och det är lite andra. Det är en låt som heter Blocks och en som heter Clark O. Jag antar att det är Clark Olofsson. Men det här är gammalt. Det här är typ 90-tal. Så det är långt innan Clark Olofsson var i ropet. Som också är från Trollhättan. Det här det händer. Det blir mer svenskt. Mycket svenskt här på G. Det är Carl Gerhard med Jazzgossen. Som också är en film. Han är inte från Trollhättan. Han är från Stockholm. Hans lilla handarbete heter B-sidan. Handarbete, det kan man ju tolka lite hur som helst. Han jobbade mycket med metaforer och lite så här fördolda budskap, Carl Gerhard. Nästa är en artist som jag inte riktigt vet hur man ska uttala. Gazebo eller Gazebo eller jag vet inte riktigt hur man ska uttala den här artisten. I Like Chopin heter den här. Från 1983. En skön popdänga i alla fall. Jag gillar den skarpt. Och den är en sån där som är likadan på båda sidorna. Som jag inte gillar. Och nästa singel är Robin Gibb, Juliet. Robin Gibb var ju med i Bee Gees. Men det här är ju en fullkomligt fantastisk solosingel. Och ja, jag blev fullkomligt galen när jag hörde den första gången. I, ja vad kan det varit, 9-10 års ålder någonting. Och letade som en tok efter vem kunde detta vara. Som sjöng så där ljust. Trodde nästan att det var en tjej första gången. Men sen fick jag se honom uppträda på någon live-gala på tv. Och fick ju se att det här var ju faktiskt en man. Och ja, jag var tvungen att försöka få tag på singeln. Och köpte den. Och här är exemplaret jag fortfarande har i handen. Sjukt bra låt. Det är en, det ena halvan av Simon & Garfunkel. Då kan ni gissa vem det är på G då. Det är Art Garfunkel med sin och kanske enda jättehit. Det är Bright Eyes. En jättevacker låt. Jag avslutar starkt med en fransk låt. Det är Frans Gall med Ella Ella. Som är en hyllning till Ella Fitzgerald. Jag tänker alltid på Metropol när jag lyssnar på den här. Mina barndomssomrar. Sommarfredagar. Det spelades Metropol hemma. Och den här låten spelades nästan alltid där. Då visste man att det var fredag. Makalöst bra låt. Ja, några roliga skivor här. Som, de här som jag spelar nu, de skulle, det är en låt här som faktiskt nästan kom med på listan. Men två som absolut inte kom med på listan. Den första här då.
soundtracket till tv-filmen Clark Kent, skriven av Billy Gibson. Så här ser den ut, från 1987. Jag kan inte för mitt liv minnas hur den låter. Billy Gibson är ju även känd för att kommit sist i Melodifestivalen 1988 med låten Måndag i mitt liv. Den här låten är väldigt fin och den kunde jag nästan tagit med. Gemini, Mio min Mio, och det är ju Anders Glenmark och Karin Glenmark som är Gemini. Och de hade även släppt tidigare saker på 70-talet under namnet Karin och Anders Glenmark. Här är ett riktigt tidigt exempel. Här var de unga. Och B-sidan är bara reklam för andra plattor på Philips. Och de är ju, som många vet, kändisbarn. Deras mamma är ju Ann-Louise Hansson och pappa är ju Bruno Glenmark. Och de är ju, var ju medlemmar i kändisgruppen Glenmarks. Och här är en tidigare Glenmark-singel. Och här är en annan lite rolig singel tycker jag. Den är inte särskilt ovanlig, men jag tycker den är lustig. Eller, den är lite rolig för att den är så fin. Göingeflickorna med sin kära mor. Sålde väl hur mycket som helst. Ett sånt där one hit wonderband. Lite som Snoddas, som har sin flotta kärlek. Sådär. Det var bara det jag hade. Det gick snabbt idag. Ja, det var G. Då kör vi H nästa gång. Tack för att ni kollade. Ha det så bra, ungdomar. Var rädda om er. Gör inget dumt. Var rädda om er. Ta hand om er. Okej, hej.